Årets första allsvenska seger, Jordan. Hur mår du nu? Fantastiskt bra. Jag är lite hes efter alla som är där ute, men dramatisk match. Jag tycker vi kunde stängt den lite tidigare, men otroligt starkt att trots att jag blev utvisad att laget har så fantastisk moral och lyckas ändå sätta dit det avgörande målet. Det är fantastiskt bra av boysen, och vilket stöd det var på läktaren också. Det var fantastiskt. Ja, på något sätt, som du säger, moralen här, ni kommer tillbaka från tre stycken kvitteringar här också. Vad är det som gör att ni kan vända på och komma igen? Nej, men för det första är vi ett väldigt bra lag, men sen så har vi även en tro på oss själva att vi kan skapa lägen och vi kan göra mål och vi vet att vi ska ta oss dit. Det är väl en huvudfaktor, och sen är det klart att publikens stöd hjälper också. Så är det naturligt liksom. Så det är väl det. Och som sagt, din fina form fortsätter här. Du gör 2-1 målet här också. Till att börja med, beskriv det. Ja, jag ser ju att alla ska gå på skott och chansa på att bollen ska studsa på någon. Och den kommer perfekt till mig, så jag tar ner den och skjuter snabbt med en höger yttersida. Och som tur är inte nu. Och 3-2 målet sen? Ja, jag ser att Kalle driver fram där och han lyckas peta den till mig. Jag tar emot den och borrar in den bara. Det var inte svårare än så. Sen är det klart så tungt med andra gula kortet här också. Vad säger du om den situationen? Ja, det är väl klart att det är dumt av mig. Jag ska inte sticka under stol med det. Men samtidigt tycker jag ändå att domaren är lite het på gröten. Och någonstans borde ha en känsla. Så vi får se. Jag hoppas att vi kan överklaga det och att jag kan få spela mot Djurgården. Men ja, vi får se helt enkelt. Din egen form som vi pratade om här också. Vad är det som gör att du är så het för tillfället? Ja, men det är förtroendet jag har fått från Jens och alla andra ledare och alla i laget. Liksom. Jag har fått spela mycket under försäsongen och visa upp mig och kanske inte fick samma chans förra året och vi hade bra spelare då också. Men jag har tagit för mig och visat liksom varför jag ska spela och fått göra det under en längre period och nu känner man ett annat självförtroende och en annan trygghet. Vad känner du att ni tar med er in till nästa match mot Djurgården? Men framförallt moralen, så är det ju. Jag menar att vi kommer tillbaka alla de här gångerna är ju fantastiskt bra boysen. Och sen vissa delar i offensiven, vi har ju bra vägar. Jag tycker vi ska fortsätta använda dem. Och sen försöka stänga matcherna lite tidigare.